Tjenare boys och välkomna tillbaka till Sveriges Road to Glory. Och som ni har sett i titeln, thumbnailen och även på skärmen så har vi två stycken riktigt feta uppgraderingar. Den första uppgraderingen är, jag tror det är flashbackkortet i alla fall, 95-ratade Henrik Zetterberg. Så han har fått hoppa in och leda center tillsammans med Elias Pettersson. Och andra uppgraderingen är Filip Forsberg Hutt Christmas-kort som är 91-ratad, 95 i skridskoåkning, 89 i skott, 90 i händer. Ja, det är ett riktigt fint kort alltså. Så att jag har ändrat runt lite i laget. Jag kan säga också att Zetterberg och Filip Forsberg var de två som fick mest likes. Så det var därför jag köpte dem. Så att yes, där är första linan, andra linan som ni ser, Sundin har fått åka ner. Tredje linan har jag haft kvar. Jag tycker Lindholm, Simanjad och Näslund gör det riktigt bra tillsammans. Så de får vara kvar. Så har Sundin och Landeskog hoppat ner till fjärde linan. Så att de två kommer få spela med Bäckström. Jag känner att vi behöver en bättre center. Men ja, som sagt, det funkar än så länge. Så det här är det nya laget boys. Försvaret ser exakt likadant ut. Markström fortsätter att stå i kassen. Så att skulle ni kunna smasha en like på den här videon boys, hade varit riktigt nice. Och glöm inte att slänga iväg kommentarer, uppgraderingar om det, så att vi får några. Och så får ni gärna prenumerera och tryck på ringklockan, så tycker jag vi hoppar in och lirar två matcher precis som vanligt boys. Nu kör vi. All right boys, då kör vi första matchen för idag. Och det är som sagt division 2. Så att vi vann första matchen i division 2. Men som sagt, division 2, det är svårt alltså. Men vi har ju som sagt Zetterberg, vi har Filip Forsberg. Jag hoppas att de två kan bli riktiga game changers. I alla fall Zetterberg och Forsberg. Alltså Forsberg och Zetterberg. De, oh, farligt skott direkt med Zetterberg. Öppnar den till Nylander. Nylander. Håll i, håll i. Skär runt. William Nylander. Dumpa ner den bara. Pettersson, är du först på den? Nej, synd. Kör nu då, Helman. Över till Peter Forsberg. Forsberg. Lägger den så. Peter Forsberg. Åh herregud. Det är så snyggt. Men den går inte in. Jag tror den satte stolpen. Kom igen och upp till. Karlsson skjuter. Styrning. Vad är pucken? Elvenäs. Det är synd. Kommer jag fortsätta pressa? Elvenäs. Tar is. Elvenäs skjuter. Häxtal räddar. Kommer jag fortsätta pressa? Elvenäs. Hittar han över till Filip Forsberg som gör mål direkt. Filip Forsberg. Let's go boys. Assisterad utav Lukas Elvenäs. Och vilket powerplay vi hade där alltså. Vilket powerplay, det var skott efter skott efter skott, bara matade skott. Och till slut kan Filip Forsberg göra sitt första mål i 3 minikronor. Det blir ju hans första mål eftersom det är nytt kort. Let's go boys, underbart pressat där av Elvenäs också. Och vi har 1-0, mycket skönt boys. Peter Forsberg, upp till Brännström, ner till Elvenäs igen. Elvenäs, över till Peter Forsberg. Forsberg är stark, Forsberg är stark, Forsberg är stark, Forsberg är stark. Elvenäs då. Kan han vinna tillbaks pucken igen? Ja, det är bra försök. Kom igen. Åh, så. Hans första skott på mål går in. Ja, det där var ju inte rättvist alltså. Det där var ju inte rättvist. Jag bryter hans cross-crease med Karlsson. Får inte iväg pucken. Jag vet inte varför Karlsson inte ville passa där. Men hans Blake Wheeler får tillbaks den och spelar sen. Jag vet inte ens hur den där gick in. Alltså den studsade på något konstigt sätt. Och det är 1-1. Det är 1-1. Nej. Kan lite han kan inte göra någonting där. Markström, han kan inte göra någonting där. Det är bara att fortsätta spela. Så kom igen boys. Vi har ju den här matchen som sagt. Nu är det 2-1. 2-1. Sundin och Pettersson. Tillbaka till Sundin. Och där har vi den boys. Bojacka. Mats Sundin gör mål. Assisterad utav Elias Pettersson och Niklas Bäckström. Mycket, mycket viktigt boys. Mycket, mycket viktigt. Och det står som sagt 2-1. Underbart det Sundin. Att du följer med Pettersson efter att ha passat. Underbart. Kevin 0. Släpper den till Näslund. Näslund testar skottet i mål. Marcus Näslund. Ofta han sätter den där. Marcus Näslund. Ofta han sätter den där. Yes, jag sa ju det, tredje linan. Det är därför inte jag rörde någonting där. Marcus Näslund assisterad utav Lindholm och Mika Zibanejad. Let's go boys. Mycket viktigt och Marcus Näslund kliver fram. Det där var riktigt viktigt Näslund. Riktigt viktigt. Näslund, du kan inte vara skadad. Hur skadade han sig? Fick han en tackling eller vad det som hände? Ja, ja, andra perioden är slut i alla fall. 16-2 i skott och vi leder med 3-1 boys. Det gäller att vi gör lite fler mål alltså, för att han kan komma tillbaka på något vänster alltså. Visa nu då tredje linan, visa nu då vilka ni är.
Straff igen Zibanejad, nu har du payback dags. Kom igen nu Zibban. Där har vi den, Mika Zibanejad med sitt andra poäng. Let's go, vi får ut honom lite där vid slagskottet och han är väck. Kom igen nu boys, 4-1. Tredje linan fortsätter att producera. Mika Zibanejad, mycket viktigt mål. Filip Forsberg, backhand igen då. Aj, synd. McKinnon då, trycks till. Filip Forsberg trycker till O'Reilly. Elvenäs igen. Slänger det till Forsberg. Forsberg över till Zetterberg som gör mål. De två nyförvärven får göra mål. Filip Forsberg och Henrik Zetterberg. Och Filip Forsberg tror jag andra poänget och Elvenäs samma där, andra poänget. Riktigt underbart boys, riktigt underbart. Och vi leder med 5-1. Jag har som sagt dominerat den här matchen. Och borde ha gjort fler mål känner vi alltså. Men det är lugnt, så länge vi vinner matchen så är det okej. Kom igen nu Zeta. Och där är första matchen slut boys. Vi vinner matchen med 5-1. Ganska dominanta som sagt. Eller inte ganska, riktigt dominanta. Måste jag säga. Vi kan ta en snabb titt här på statistiken. 21-6 i skott. Så vi var väldigt, väldigt dominanta. Zibanejad med 2 poäng. Det var många som gjorde 2 poäng i den här matchen. Riktigt kul att se. Så att vi hoppar över till nästa match och vinner den också boys. Och förhoppningsvis kanske Pettersson och Dahlin kan göra 3 poäng tillsammans. Så att vi får upp ett pack också boys. All right boys, match nummer 2. Och jag tror det här kommer bli en riktigt jobbig match. Och ni kommer få se varför. Det här är hans tröjor. Det där är hans tröjor. Så det kommer vara lite jobbigt att se spelarna, men förhoppningsvis så kan man se ganska mycket skillnad på dem. Kom igen boys. Aj. Du skojar. Bra där Brännström. Herregud, hade det varit jättejobbigt att släppa in den där direkt. Kom igen nu Nylander. Trampa upp Nylander. Håll i. Nylander. Slänger den till Zetterberg. Bra skott. Pettersson med pucken. Pettersson åker runt. Skjuter. Det är synd. Över till Peter Forsberg. Forsberg. Lägger iväg ett skott. Det är synd. Kom igen Peter. Fortsätt kämpa. Hitta Filip Forsberg och där är det mål igen. Boys, Foppa. Filip Forsberg, målskytt igen. Let's go boys. Let's go. Karlsson där också med assisten och vi har 1-0. Underbart. Det är viktigt att ha bra starter. Kom igen boys. Tredje linan i Näslund är tillbaka. Nu kör vi på. Nylander, vad ska han hitta på? Nylander spelar även till Brännström. Brännström kan ta skjuta. Brännström var i pucken någonstans. Zetterberg har den. Lägger ner den till Pettersson. Pettersson. Såsar in den till Zetterberg. Dahlin då, Dahlin kan skjuta i mål. Bojaka, Rasmus Dahlin sätter dit den boys. 2-0, assisterad utav ingen eftersom det var hans gubbe som fick den. Kom igen boys, 2-0. Underbart är det. Riktigt underbart. Och mycket fint avslut där av Dahlin också. Vad synd att inte Petterssons mellan bena där sås hade kommit fram till Zetterberg, för det hade varit riktigt snyggt alltså. Men jag är nöjd ändå, för det är Dahlin som gör målet. Mycket fint skott som sagt. Och 2-0. Kom igen nu Lande. Trampar vi Lande. Lätt. Landeskog. Ja, det är synd. Sundin då. Aj, hinner inte lägga över den. Det är synd. Oh, snyggt. Det där var snyggt. Jag gick för poken där. Och han drar. Ja, det var fint. Det var en fint. Snyggt skott där av Stankos. Assisterad av Kane och Redden tror jag det var. Och det är 2-1. Inte väl förtjänt, men det var ett snyggt mål, det ger honom. Det var ett snyggt mål. Han fintade bort min pokecheck där och snärtade upp den i krysset. Ett riktigt fint mål. Zibanejad, kommer han förbi där? Det gör han faktiskt, Zibanejad. Hittar över också till Näslund. Oj! Marcus Näslund är on fire! Den här episoden, vilket jäkla skott! Och Dahlin har 2 assist också. Let's go! Och Zibanejad alltså. Assist, poäng igen. Men vilket skott av Marcus Näslund alltså. Tjuff säger det med vattenflaskan och den är borta. Kolla där. Bang säger det. Vilket skott. Pekarinne har ingen chans. Och det är 3-1. Det är Marcus Näslund igen alltså. Oj. Tanken var Pettersson. Men här är Zetterberg i alla fall. Zetterberg hittar över till Nylander. Och det är mål. Och har vi en rage quit också. Då betyder det att det är ett pack boys. Det är det också. Let's go! Vi vinner matchen, vi vinner båda matcherna den här episoden. Vilket är nice. Och som sagt, ett pack eftersom Dahlin gjorde 2 poäng och det är rage quit, vilket betyder att vi har ett pack. Så att yes, fan vad gött att vi vinner båda matcherna i Division 2 den här episoden också. Vi kan ta en snabb titt här på
statistiken. 5-1 i skott, så att han hade ett skott ur mål på den. Och det var ett snyggt mål som sagt. Men annars hade vi inga problem den här matchen heller. Och vinner den ganska enkelt. Så att vi hoppar över och öppnar packet. Och sen är det då episodens tre stjärnor och episodens sopa. Det var en av er som kommenterade att vi skulle ha en sopa bara, så jag kommer köra på det, boys. Så att vi ses snart. All right, boys, då är det dags. Vi kommer köra det här paketet igen, där vi packade Team of the Year. Hej, Scannen. Så får vi se om vi kan packa någonting bra igen. Kom igen nu, boys. Kom igen nu. En Elias Pettersson eller Dahlin vill jag. Första packet, all right. Riley Smith, primetime. All right, all right, all right. Dick Axelsson. Ingenting än så länge, inget jätte nice, om man säger så. Silver collectible. Kom igen nu, kan vi få någonting? Kan vi få någonting, eller kommer det här paket vara ren skräp? Collectible i alla fall, det är nice, som säljs ändå för lite grann, 20k ungefär. Kom igen, kan vi få någonting? Det här är inte bra. Det här är inte bra. Bob Probert, all right, kämpa, men ingenting jätte nice. All right, så den här gången hade vi inte jätte tur. Som sagt, jag vet inte, jag tror inte Riley Smith primetime går för någonting överhuvudtaget. Så att vi kommer skicka allting till klubben bara. Och sen är det då dags för episodens tre stjärnor och episodens tre sopor, boys. Så att jag kommer bara lägga upp de här collectiblen på marknaden. Så kör vi, boys. Så Jeffs. Jag har inget mer att säga, så vi hoppar över till episodens tre stjärnor och episodens sopa. All right, boys, då är det dags. Episodens tre stjärnor och episodens sopa. Jag måste säga att det är väldigt svårt att ta ut sopor när laget spelar så här bra. Men tre stjärnor, det är lätt att ta ut. Så att tredje stjärnan får faktiskt bli Filip Forsberg. Filip Forsberg kommer in i tre stjärnor direkt i hans första match. Riktigt nice. Och Zetterberg kommer tyvärr inte med. Han var riktigt bra, men han räckte inte till, för det finns två spelare som var vassare. Och det är ju såklart andra stjärnan Marcus Näslund, som spelade riktigt bra. Och sen första stjärnan Mika Zibanejad, som blir första stjärnan då. Och episoden sopa har jag faktiskt ingen den här gången heller. Alltså vi spelade hur bra som helst. Alltså vi spelade jättebra verkligen. Så att jag har ingen episoden sopor. Som sagt, Markström, visst, han hade väldigt dålig räddningsprocent den här episoden. Men det var inga mål som han, alltså det var inga mål han kunde ta, om man säger så. Så att ingen episoden sopa den här gången, boys. Men jag hoppas ändå ni har gillat videon. Så att likea, kommentera. Som sagt, två uppgraderingar den här gången också. Och så får ni prenumerera. Tryck på ringklockan. Så ses vi i nästa video, boys. Ha det bäst.